Det är torsdag och idag står flöden av alla dess slag på agendan. Flödesfredag, en dag tidigt helt enkelt, men lika glad för det är jag och förhoppningsvis ni också. Varmt välkommen till Börslunch. Ja, fredagskänsla som sagt på en torsdag 15 januari i kalendern. Stockholmsbörsen upp 0,9%. Johanna Englund, Morningstar och Carl Holve Holdings sitter bredvid mig. Cell America verkar ha kommit upp på tapeten men inte riktigt blivit något, är min känsla. Någon flödesreflektion? Ja, absolut. Om man kollar på flödessiffrorna då, fondflödesdata som jag älskar att kolla på, så ser man att det har varit utflöden ur just USA-fonder. Det tycker jag är spännande då. Jag vill höra mer om det, men din flödesreflektion när jag säger Cell America, vad säger du då? Ja, men jag tror att alla har blivit lite mer domestic, att man vill investera inhemskt av lite olika skäl. Både i USA och i Europa och Norden. Du nämnde ju fondflödesdata. Jag tänker vi kan kika på dagens första bild som visar precis det, där vi kanske ser också de här kategorierna där globala storbolagsfonder då helt enkelt verkar ha störst inflöden och USA stora bolag först. Eller utflöden helt enkelt. Jag tycker det är fascinerande eftersom jag egentligen förknippar de två med varandra. Ja, det gör man ju faktiskt i och med att just globala aktiefonder tenderar att ha så pass stor vikt mot just USA. Det känns som att man liksom tjatar om det här år in och år ut, att tänk på den här USA-vikten som är i USA eller i globalfonder. Jag har sett vissa globalfonder där det är liksom 80-90% vikt i USA. Med det sagt, ja, det är globala bolag, du kan fortfarande få en global exponering, men du kommer inte bort från den här dollarexponeringen. Så ja, det är väldigt tydligt tycker jag att man kanske då har tänkt att jag säljer av min USA-fond, men ens långsiktiga sparande går ändå in i globalfonder till stor del. Snopet på Ja. något sätt. En teknisk fråga. Bilden vi tittade, gäller den förra årets flöden eller liksom vilket är tidsperspektivet? Jajamän, så det gäller för 2025. Kan du säga något mer om när under året vi såg liksom störst rörelse när man tänker på USA? Var det så att i april så ville folk ut ur USA särskilt mycket? Ja, så det var ganska tydligt där just under våren att det var turbulent. Där kunde man se ganska tydliga trender med att man ville sälja av USA i utbyte då mot Europa. Så om ni ser liksom, här har jag siffror på just hur flödena har sett ut i miljarder kronor, och sen så finns också en procentsiffra som då säger marknadsandelen som de här kategorierna har på den svenska marknaden. Så att så här, globala storbolag, att de fonderna ligger i topp, inte jätteförvånande ändå. De har en väldigt stor del av marknaden, men kolla på Europafonder. De har alltså 1,9% av marknaden efter då det här inflödet som de såg under 2025. Det tycker jag är spännande när man börjar se de här lite mindre kategorierna ändå se ordentliga flöden. Och här ser vi en annat sätt att se på den här typen av statistik där jag har kollat på den organiska tillväxttakten då i de här typen av kategorier. För det här sätter flödet i ett relativt perspektiv. Hur stort har inflödet varit då jämfört med kapitalet vid början av året? Rekordår 2025. Väldigt, väldigt tydligt. Är det någonting vi ser tecken på även här i Sverige eller liksom som man kan märka av? Eller? Ja, precis. Om man tittar på kategorin stor litet så känner man ju verkligen igen det där från vår data, att det är stora bolag som har inflöden och mindre bolag har det fortfarande väldigt tufft. Men även också tekniksektorn då som har gått svagt liksom, och många bolag där som har fått väldigt mycket stryk de senaste åren. Så den trenden verkar ju fortsätta då. Mm. Spännande, man kan se saker i alla dess flöden. Tycker du att vi ser något ökat utländskt ägande här i Sverige? Nej, det gör vi inte i någon större utsträckning, utan snarare så att det kanske tickar neråt lite. Men inga större förändringar. Jag undrar vad alla danska pensionsförvaltare sitter och tänker nu under Grönlandsdebaclet. Just det. Ut ur USA in i Sverige, det kanske kommer. Ja. Det ska jag kolla på, hörru. Det ska jag se i vår databas också. Jättespännande. Vi får återkomma till det helt enkelt. Men vi har lite nyheter på dagens agenda, eller hur, Gabriel? Det har vi. Främst kanske att Department of Justice meddelade igår att man lägger ner sin utredning mot Swedbank utan åtgärd. Ett lättnadsbesked för banken förstås som rusade 5% i den tidiga handeln. Vi får se. Det finns en myndighet kvar som ska utreda, men vi hoppas på att faran är över för banken. Däremot är inte faran över för Ericssons anställda
anställda, 1600 personer i Sverige verkar bli av med jobbet. Det här motsvarar 12% av personalstyrkan. Aktien är upp 1,5%, men på en generellt glad börs kan vi väl säga. Och så stiger Atlas med 4%. Precis. Och, Watt Group heter de. ja, jag vet inte om man säger VAT eller watt. Någon får gärna rätta mig av våra kära tittare, men det är då en sektorkollega som lämnat preliminära siffror för det fjärde kvartalet som överträffade guidningen och marknadens förväntningar. Watt Group stiger för övrigt 15% på schweiziska börsen. Om jag får skjuta till en bonusnyhet så har ju danska Tivoli inte kommit med en omvänd vinstvarning, men de har justerat upp sina prognoser och pratar om allmänt förlustelseinriktade danskar som alltså går på tivoli innan de säljer sina USA-fonder. Och nästa fråga blir ju en språkfråga. Vad heter vispgrädde på danska? Nu tänker inte jag säga det. Det heter flöde. Det är det vi pratar om här. Jag tänkte säga att det var i alla fall ingen ordentlig uppförsbacke i den berg- och dalbanan för Tivolis aktie, för att aktien är bara upp lite svagt, 0,6%. Jag tror man måste vinstvarna ofta, för danskarna gör mer prognoser än svenska bolag, så att man måste justera dem ofta. Så det var väl kanske inte så betydelsefullt. Kul Tivoli. Vi har faktiskt lyft Tivoli-aktien här i studion och då blir vi glada när det ser bra ut för bolaget. John Skogman som lyfte. Va? Ja. Ska vi gå vidare? Jag tänkte att vi skulle kika på lite av de mest blankade bolagen som du har tagit med hit, eller hur Kalle? Förklara varför vi ska titta på den här siffran och om du finner något gemensamt tema. Ja, en sån sak som är viktig för att liksom få en rättvis jämförelse av de här bolagen är att justera kapitalsiffran för free float. Jag tror att många missar hur hårt blankat Volvo Cars och H&M är eftersom en så stor post ligger på huvudägaren där. Så att justerar man för det så får man en topplista som ser lite annorlunda ut än vad den brukar göra i många medier. Men sen så har vi ett par bolag här som har fått ordentligt ökad blankning senaste halvåret. Och då tänker jag på Hemnet, Mildef, Xvivo och Bone Support till exempel då. Men om jag får flika in en reflektion så förklarar det här varför Volvo studsar så mycket när de kommer med något bra, alltså Volvo. Men vi kanske kan återkomma till studsar. Ja, men precis. Nej, men det är en sån artefakt av att man har låg float och hög blankning, att det kan bli trångt i utgången. Och får man då en positiv nyhet i aktien och det är flera som behöver täcka samtidigt, så kan det bli svårt att få in de aktierna helt enkelt. Så att, ja, det stämmer helt klart. En short squeeze. Jag tänker att vi ska prata om short squeeze mer alldeles strax. Men vi såg ju en bild här när du pratade om de här bolagen där blankningarna har ökat mest. Någonting som du sa inför det här programmet var ju att blankarna inte alltid ligger rätt eller alltid lyckas tajma, plus att man ofta köper när det redan gått ner. Kan inte du berätta lite mer om det? Ja, men precis. Om man kollar på den här bilden här över de här bolagen, så ser man ju att blankningen tar ju fart egentligen efter att kursen redan har gått ner 20-30%. Och jag tror att många som liksom tittar på de här bolagen som har gått väldigt starkt och det börjar snackas om att det är dags att blanka det ena eller andra. Det är inte riktigt så de liksom professionella blankarna ter sig, utan ofta är det liksom de aktierna som redan har blivit lite knäckta där den här blankningen brukar ta fart. Och det gör ju att de heller inte har liksom, om man bara tittar på hur mycket aktierna har gått ner, så kanske aktierna har gått ner 50-60%, men det är inte den genomsnittliga vinsten för alla blankarna, utan de har kanske 20-30% vinst i de här bolagen för att de har kortat mer på vägen ner så att säga. Så att då, istället för att titta på Saab-aktien och liksom förskräckas över att den går upp, så har man någon slags bevakningspost, och när det väl börjar bli verklighet så skalar man upp. Ja, men precis. Jag tror att många av de här som är professionella blankare, de letar ju efter att storyn ändras eller att man får något event i bolaget som gör att man får liksom confirmation att nu har event. Medan jag tror att många som kanske småsparare eller så tenderar att titta på att man ska försöka pricka en topp. Men det tror jag är väldigt, väldigt svårt. Och det bevisar väl den här grafen då. Vi ska kika på vår nästa bild just på short squeeze-temat. Ett tema som är aktuellt från
tid till annan och du Kalle tyckte att vi skulle kika på den här bilden istället för att bara titta på hur blankat ett bolag är, eller hur? Ja, men det kan också vara kul att se hur koncentrerad blankningen är och lite på samma tema som Volvo Cars här tidigare då. Att vill man titta efter potentiella short squeeze-kandidater så kan man kolla på bolag som har en eller flera aktörer som har ganska stora positioner. Där kan man ju då hamna i ett lite mer squeezat läge där en aktör kanske stressat måste täcka sin position och då kan man få en lite större rörelse i aktierna. Spännande. Icke kopplad raggarreflektion är ju att flera av de här har ju, både Coffee Stain och Embracer har gått riktigt dåligt i år, så BlackRock-blankarna har fått rätt där i alla fall. Ja, men precis. Och den hänger nog lite ihop med varandra där, att man har fått Coffee Stain utdelat. Att man var kort Embracer först då. Jag tycker vi kan kika på fondflödesbilden igen och se om vi kan med några fler reflektioner. Vi pratade om Sell America, men är det någonting annat som du tycker sticker ut eller tänker på när du ser de här statistiken? Jag tycker också det är spännande med exempelvis det här är en ganska långtgående trend att vi i Sverige gillar svenska aktier, så vi investerar i liksom, svenska aktiefonder, men gillar inte nordiska aktier. Inte alls egentligen. Både nordiska småbolagsfonder men också storbolagsfonder då tenderar faktiskt att ha utflöden. Och jag tycker att det är intressant utifrån en liksom personlig reflektion när man tänker ändå att det är en grupp länder som är ganska diversifierade, har olika sektorer som de är väldigt bra på och starka kring. Men ändå det till trots så känns det som att man inte är särskilt intresserad av det. Jag vet inte om det har att göra med att det är liksom 4 olika valutor man ska tänka på där också. Jag tänkte rivalitet. Vi vill inte att det går bra i de andra länderna, så därför satsar vi på vårt eget. Ja, Vi borde ändra oss nu när det börjar gå bra för Tivoli. ja eller hur? Jag tänker också Novo Nordisk, man kanske har bränt sig. Det tror jag absolut att många har bränt sig i Novo Nordisk. Och det kan man ju också se. Det var ju också problematiskt när man har indexfonder som är väldigt tunga i specifika bolag. När det väl vänder så kan det gå fort. Men att man själv då som fondsparare kanske man tenderar att vara efter. Och lite seg på att faktiskt reagera på det här och då förlorar man pengar. Jag tycker det är en perfekt ingång till vårt nästa samtalsämne som är Saab. Att det kan gå väldigt fort när passiva pengar kommer in och när index köper. Vi ska kika på en bild som det. Du har tagit med, Kalle, som visar att vi inte bara nu har passiva köpare utan nu har vi även aktiva köpare tillbaka i Saab. Ja, men precis. Det här flödet har väl roterat i ett par omgångar med liksom lite olika grupper som har tryckt på aktien. Men i början där vid krigsutbrottet så var det bland annat Robur som liksom gjorde om sin ESG-policy och var inne och köpte mycket, och sen så har liksom det aktiva som en andel av totalen då minskat, även om antalet aktiva fonder har ju ökat väldigt mycket, får man säga, precis som passiva då. Men man får säga att det är främst de här nystartade försvars-ETFerna och liknande som har varit de liksom största köparna här senaste åren, tillsammans med även ganska mycket retail faktiskt. Så. Men nu ser det ut som att de aktiva fonderna också inte bara blir fler till antal, men de får också en större del av kakan, och bland annat ett par BlackRock ETFer, eller aktiva fonder som har köpt en större del av Saab. Det är ju faktiskt jättespännande tycker jag hur det här skiftet har skett från att det här var ju en sektor som svenska fondbolag inte alls ville närma sig. Nej. Till att det har inte bara gått från att man öppnar upp för att acceptera de här typen av bolag utan faktiskt också lanserar rena försvarsfonder. Exakt. Så det är ett väldigt tydligt skifte. Verkligen. Jag tycker det här är liksom, den här förklaringen för oss in också på nästkommande bild. Vi har pratat mycket om flöden in i nystartade fonder. Det som toppar den listan är ju då en försvarsfond, eller hur? Ja, precis. Så det här är de nystartade fonder under 2025 som Morningstar har data på. Så att det kanske sitter några där och funderar på att men gud, jag vet att det har startat lite andra fonder, och det har det. Men då har vi helt enkelt inte data på det. Men jag tycker det är väldigt talande att just den här försvarsfonden är i topp. Trots då lite halvdan avkastning, minus 2,7% ändå. Det visar på det här intresset som ändå finns på marknaden att vara exponerad mot den här industrin och sektorn. En reflektion på avkastning skulle ju vara att man startar fonder när hypen redan
är stor och kommer för sent in. Fast å andra sidan i fallet Saab har ju den fått ny energi. Det är väldigt bra spaning för att det tenderar verkligen att vara så, speciellt i de här tematiska fonderna då. Så man kan ju också förstå det att men man som fondbolag, man vill se att det finns ett intresse, att man vill inte lansera någonting på en kall marknad. Sen är det en process att faktiskt få ut en fond på marknaden. Och sen ska spararna in i den. Så att det blir ju en läge, liksom eftersläpning. Tror du att vi kommer fortsätta se att det startas en hel del nya fonder? Vi har reagerat på att det är ganska mycket småbolagsfonder som har startats, men också framförallt försvarsfonder. Tror du att det kommer fortsätta in i 2026 eller får vi ett nytt tema av startade fonder? Ja, men jag tror att vi kan nog få se fler nystartade fonder, det tror jag. Men även om man kollar på ett historiskt perspektiv så är 2025 var ett ganska klent år sett till nylanserade fonder. Men ja, jag kan nog... Klent år, för inte så många fonder eller svårt att få in kapital eller både? Ja, men klent sett till antalet nylanserade jämfört med hur många som stängde ner. Så det är liksom netto nylanserade fonderna var ganska så svagt ändå. Har du någon flödesreflektion på liksom fonder, inflöden, vill du äga innehaven som finns i fonderna då till exempel? Jag tänker att de här tematiska fonderna är lite andra djur än vanliga fonder. Liksom, det är mer att man erbjuder exponering mot en viss, ett tema helt enkelt och kanske inte så mycket liksom, fokuserar på om det är en långsiktigt bra investering eller inte, utan det får liksom spararen själv ta beslut om, medan en annan vanlig fond kommer ju att försöka liksom generera bra avkastning över tid. Men de här olika temana, de kommer ju går och det, kanske guld och försvar just nu, det kanske var clean energy för något år sedan och om något år så kommer det vara något nytt tema. Men de här flödena tenderar ju kanske vara lite mer kortsiktiga då. Och det kanske inte alltid är så bra för spararen. Får jag säga något snällt om småbolag? Ja. Men då kanske det är så att man ger folket vad folket vill ha. De vill ha försvar och guld, men förvaltarproffsen själva tror på småbolag och startar småbolagsfonder. Fast ingen vill Så ha kan det vara. Så kan det vara. Om de är smartare än andra så kanske det inte är. Alltså, de har ju trott på småbolag Jo. sen småbolag började existera, tänkte jag säga. Jag är ju själv en småbolagslammare så att vi ger oss inte in på det. När vi tittade på blankningslistan förut så såg vi ju Bone Support. I tisdags kväll tror jag väl var som de kommer här. Lite oklara PM:et med lite preliminära siffror och lite guidning. Några åsikter om PM:et? Annars så kan vi kika på lite statistik som du tagit med. Nej, jag tyckte nog att det också var lite oklart. Jag förstod inte riktigt, men det verkar ju vara gemene mans uppfattning. Ja, börsen är glad i alla fall. Men var det inte så att vi är blankade ifrågasatta? Vi vill bevisa att det faktiskt går ganska bra. Ja, absolut. Blankade är de ju, så att, det kanske fanns någon sånt motiv. Jag vet faktiskt inte. Varför kan man inte då bara vänta tills man släpper sin rapport om 2 veckor typ då och visa siffrorna där? Undrar jag. JP Morgans... Alltså det gick ju 18% på det, så någon reagerade, om jag minns rätt. Någon tyckte ju att det var nyheter. Jag säger inte... Ja, men då hade den ju gått upp samma procent fast på rapporter. Det signalerar kanske lite desperation. Nu ska inte jag... Jag är desperat i min brist på förståelse. Jag delar din förundran över det. Vi kikar på bilden istället, så ska jag sluta prata. Här har vi då en graf över aktivt fondägande som andel av kapitalet och det var ju en sån kategori eller sånt flöde som liksom drev på det här under uppgången och även kanske var liksom lite av det här där man liksom började ifrågasätta då den här growth storyn som gjorde att aktien gick ner lite i början, men sen så är det nog kanske främst blankningen då som har drivit på nedgången på slutet. Och det här tycker jag är lite intressant att liksom försöka, vi har kartlagt vilken typ av investeringsstil som de här fonderna har som har köpt Bone Support och merparten är föga förvånande då tillväxtorienterade eller liksom growth investors och då blir det ju viktigt för bolaget att upprätthålla den här growth storyn och det är väl någonting som är viktigt för alla bolag att liksom förstå sin ägarbas och varför de har investerat i bolaget, för när den ändras över tid så kommer man allt annat lika att vara exponerad mot ägarförändringar. Att investerare lämnar och man kanske behöver jaga en annan typ av investerargrupp då, om egenskaperna kring investeringen ändras. Fascinerande. Är det någonting mer vi ska hinna med? Nej, ibland tänker jag
att du skulle få skola oss i liksom PPM-flöden när fonder åker in och ut. Kan man ta rygg på vinnarna där? Kort reflektion i den frågan, vi hinner inte gå in på det. Jag tror att det sitter folk där ute på sina kontor och kamrar och absolut kollar in det. Det är ju uppenbart. Om en fond ska in eller ut så kan det leda till flöden. Hur håller man koll på det? Det är ju publicerade handlingar, vilka som har blivit upphandlade och vilka som lämnar. Jag vet, vi gör ett börslunch Om PPM. av PPM-flöden. Ja. Flöden upphör aldrig att flöda och att ge oss fantastiska idéer, Elin Wike, det är vi överens om. Det är vi rörande överens om. Som sagt, flöden är mitt favorittema. Imorgon blir det inte flöden, men det blir ett väldigt bra börslunch ändå. Klockan 11.45. Fredag på riktigt då? Fredag på riktigt. Då ses vi. Ha det bra fram till dess. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.